Hej allesammans! Nu är det dags för en riktigt stor Emptys. Om ni inte vet vad Emptys är, så är Emptys en serie på min kanal där jag helt enkelt pratar om mitt skönhetsskräp och allting som har tagit slut. Och det här är nog en av de största som jag har haft i år. Det är mycket saker som blir så här som jag pratar om mer eller mindre varje månad. Och de produkterna kommer jag inte stanna så himla länge på. Sminkprodukter och såna där saker som jag inte tar slut på samma sätt, de kommer jag prata om lite längre. Jag länkar årets Emptys-lista nere i beskrivningen. Jag gör en varje månad. Nu är det typ 5-6 veckor sedan jag gjorde förra. Även om det inte är så att det syns på kanalen. Att det är ungefär 4 veckor sedan på kanalen. Men jag var lite tidig förra månaden och jag är lite sen den här månaden. Så ja, det här är lite mer än en månad skulle jag säga. Jag vill också säga det att en del av de här sakerna använder både jag och Fredrik. Jag brukar försöka att nämna det, men ibland glömmer man bort. Som till exempel det första, och det är duschtvål. Jag har en jättestor mango body wash ifrån The Body Shop. Så länge jag har bott hemifrån så har jag mer eller mindre alltid bara köpt The Body Shops, även innan jag flyttade hemifrån givetvis. Alltså sådana här washes, de här brukar jag köpa när det är jul, då brukar de kosta 120 spänn. Och det är, de här räcker så himla länge. Jag har ofta väldigt väldigt många duschar igång, alltså duschgels i duschen. För att jag tycker om att lukta lite efter behov och sen så tröttnar jag väldigt snabbt. Och Fredrik använder en och jag använder en annan och vi gillar inte alltid samma och du vet sådär. Så jag har ofta väldigt många, så ibland tar det slut jättemånga och ibland tar det slut absolut ingen duschtvål. Och den här har stått i duschen sen i julas. Jag tog med den i flytten och allting, för då var den bara halvfull. Nu har jag jobbat på att ta slut på den. Jag älskar mangodoften, men jag var så jävla trött på den nu, så jag har jobbat på den. Jag har använt den som handtvål, som när jag ska tvätta fötterna bara, alltså allting bara för att få slut på den. Älskar den, älskar pumpen. Den här kommer jag att spara. Både shop, vad jag har hört på jobbet också, jag jobbar ju på Body Shop för er som inte vet det, är att vi kommer inte sälja de här så mycket mer. Jag kan tänka mig att det kommer i alla fall i jul också, i alla fall på rean då. Och sen så får vi väl se helt enkelt vad, om de kommer fortsätta eller inte. Oavsett så älskar jag Body Shops duschtvålar och mango är en favoritdoft. Någonting annat som jag använder ifrån The Body Shop, som jag antar att nästa, ja precis här var det, jag kan visa det i klump, är Body Shops nya Shea, eller om inte supernya längre. Jag jobbade inte på Body Shop när de släpptes, jag har jobbat på Body Shop i 2 omgångar. Men jag har använt dem här nu ett bra tag. Det här, jag har redan köpt nya sådana här, jag älskar dem, mitt hår älskar dem. Som ni ser, det här, idag har jag tvättat håret, i morse, nu är klockan kväll. I morse har jag tvättat håret, jag har bara låtit det självtorka. Ni ser mitt hår, ser så välmående ut, det ser glansigt utan att se flottigt ut. Det känns mjukt, vårdat, återfuktat. Och varje gång jag duschar, om jag inte har väldigt väldigt bråttom, som till exempel i morse när jag duschar, så använder jag alltid 3 steg: shampoo, hårmask och sen balsam. Och det gör jag varje gång som jag tvättar håret, som sagt. Mitt hår har börjat må så mycket bättre så jag började använda hårmasker. Jag gillar verkligen de här Shea-produkterna för att de har inte, alltså schampot det luddrar inte speciellt mycket, så att det inte är så där väldigt uttorkande så. Det är också ganska, alltså det är bra för, alltså för trött, torrt och skadat hår. Jag har inget egentligen av det, förutom kanske trött då. Men jag har väldigt väldigt torrt hår. Jag är väldigt torr överlag, jag är torr på kroppen, jag är torr på ansiktet, jag är torr i håret, jag har torra fötter. Och är allmänt torr. Så jag fick tipset ut av min vän Eva, som också är min frisör. Tyvärr bor ju på östkusten då, men hon är ju min BFF forever, alltså älskar Eva. Hon sa det när jag var och klippte mig innan jag flyttade då, att du måste använda hårmask mer för att du har så torrt hår. Och det har jag verkligen gjort, och jag tycker verkligen att jag märker en stor skillnad. Älskar Shea, kommer fortsätta använda de här. Jag har köpt nytt shampoo och balsam redan, trodde att jag hade mer utav masken kvar, men det hade jag inte. Så det måste jag köpa ny. Jag ska till jobbet imorgon, då ska jag köpa ny. Älskar, älskar, älskar. Kommer, så länge mitt hår mår så här bra av det, så kommer inte jag testa något nytt shampoo och balsam. Alltså jag är faktiskt lite chockad över hur bra det där har funkat mitt hår. Jag vet inte varför, men alltså jag är lite chockad och jag älskar det.
Jag har en hårmask till, men jag har inte använt den här nu egentligen. Det var en omgång kvar, och när jag tvättade mina borstar sist så la jag alla mina hårborstar, alltså sådana som har gethår, hästhår, vad det nu är. Jag har inte super många sådana, men jag har några sådana. De la jag på en behandling. Ett, för att jag skulle ta slut på det här, för att jag älskar ju som sagt Shea Butter hårmasken. Så jag ville inte ha massa sådana här i duschen. Jag har en till som jag tänkte att jag skulle bara... Alltså jag kanske använder dem till borstarna. Luktar jättegott, funkade jättebra. Tyvärr, jag är inte så check på hårprodukter vill jag bara säga. Men det här lämnar en hinna på mitt hår. Jag tror att det är ganska mycket silikoner i det. Så det lämnar en hinna på mitt hår. Och det ser bara fräscht ut i typ en dag om jag använder det här. Så rekommenderar jag inte. Jag har maskat en hel del. De var rätt kladdiga de här. För det första, Rituals Miracle Wipes. Nej. Jag har inte ens gjort slut på de här som ni ser. Wow, de var torra. Alltså inte speciellt mycket vätska i dem. Gjorde ont. Luktade jättemycket, starkt parfymerade. Rekommenderar inte, köp inte. Jag testade ett par Princess Eye Patches från Coco Star. Jag tror att man uttalar det så. Vi fick dem här i en Look Fantastic box som jag inte missminner mig. Verkligen fräscha underögon. Skulle kunna tänka mig att använda igen. De var fräscha, de kändes bra. Mina ögon kändes, eller underögon kändes plumpade och fina. En av mina favorit sheet mask, det är Garnier Skin Active Moisture Bomb. Riktigt, riktigt nice, billig ansiktsmask, eller sheet mask. Märker stor skillnad. Använde det innan jag var på partaj härom veckan. En av mina favoritprodukter som jag hittade långt ner i en av mina flyttlådor. Den här gick ut, jag tittade när jag öppnade den. Gick ut för ett år sedan. Så jag har nog legat i mina, vad ska man säga, hyllor, så. Men jag känner ju, jag vet ju hur de här luktar eftersom jag jobbar på Body Shop, jag är de här. Så jag öppnade dem, de luktade fräscht, jag har använt dem, min hud tyckte om dem. Så jag har använt dem upp dem. Men de var något torrare än vad jag upplever att de är när jag säljer dem i butik. Så tyckte om, skulle kunna tänka mig att köpa igen, använde väldigt, väldigt, väldigt lite wipes. Jag använder dem framförallt för att ta bort swatches eller typ så här rensa upp under ögonen när jag gör ögonskugga så. Men de funkade bra. Sheet mask ifrån Acacia är det, skincare. Svenskt märke som jag älskar, gör några utav marknadens, ärligt talat, bästa sheet masks. Det här är Start Me Up, den har retinol i sig så den stramar upp. Den känns på huden, ja, den är väldigt, väldigt intens. Rekommenderas starkt. Kostar en hel del, men om man vill ha en sheetmask som verkligen funkar så rekommenderar jag någon utav Acacias. De har flera olika. Min favorit är den nysläppta som vi fick testa redan i våras. Så fick vi med pressprover på det från Daisy Expo. Men det är den här, vad heter den då? Men det är den vitamin C, den som är orange. Jag kommer inte ihåg exakt vad den heter nu. Jag pratade om den i några empties för några månader sedan. Riktigt, riktigt bra. Vill man ha en stor skillnad direkt, Acacia. All That Black Natural Beauty Secret Charcoal Mask Skin 79. Fick den här också, tror jag också är en mask, eller en boxmask som jag fått i en box någon gång. Jag har väldigt många sheetmask. Jag har säkert, titta på dem nu, jag har en låda. Jag har säkert 100 oöppnade sheetmasks. Jag får en hel del i boxar, PR, jag köper en hel del själv. Why? Så stoppen. Tyckte helt okej bra om. Gjorde inte super mycket tycker jag. Den ska vara så här, alltså purifying, alltså så att man får en jämnare hudton, ser lite renare ut. Men jag kände mig återfuktad och min hud såg bra ut. Men jag vet inte om jag blev så mycket renare av den. Bubbelmask ifrån någonting, Skin Republic. Den här fick jag i en glossy box tror jag. Jag har börjat gå igenom vilka jag har haft längst i min kollektion. Och det här var, de här två sista är två sådana bland annat. Och den där Garnier-masken som jag pratade om först. För att de har jag haft väldigt, väldigt länge, så jag håller på att gå igenom dem lite nu. Tyckte om den här, jag tyckte att min T-zon såg väldigt fräsch och uppiggad ut. Men annars vet jag inte om jag märkte så stor skillnad. Däremot en jättekul grej, den bubblar, det kittlas lite. I like it. När vi ändå är på masker, jag har gjort två såna här, men jag har, oj, jag har bara sparat en kartong för att det var helt enkelt fullt i den här. Det här är, luktar som en jävla dröm, Tea Tree, nya peel off masken ifrån The Body Shop. Vi fick med, jag har vann en tävling med en sån här på jobbet. Ja, vi fick också med oss för att testa dem när de då släpps och sådär. Superhärlig mask. Det är alltså ett pulver, den här man blandar med vatten, man lägger på, låter det stelna och drar av.
inte bara det att jag kände mig fett återfuktad, jag kände mig också väldigt mycket renare på näsan. Det är min stora orena zon, näsan och mellanbrynen. Fantastiskt på alla sätt och vis. Den här gillade jag riktigt mycket, den kostar 65 kronor på Body Shop. Just nu så är det 3 för 2 på Body Shop. Och det är det en sväng till förresten, så om ni gillar några utav Body Shop grejerna eller är sugna på att testa som jag pratar om, för jag pratar väldigt mycket Body Shop eftersom jag jobbar där. Testa väldigt mycket, älskar märket, har gjort väldigt väldigt länge. Det vet ni också om ni har hängt på kanalen länge, så vet ni att jag har använt mycket Body Shop sedan jag var en ung flicka. Hur som helst, rekommenderar mycket, och som sagt 3 för 2 på Body Shop just nu, både i butik och på webbsidan. Jag länkar webbsidan här nere om ni är taggade. Gud vad mycket grejer har det. Jag har också gått igenom en stor Argan Oil Body Butter ifrån The Body Shop. Det är min absoluta favoritdoft. Den har utgått i Sverige. Inte okej, Body Shop. Det är min absoluta favorit. Body Butter är också väldigt, väldigt, väldigt tjock. Jag har faktiskt en till sån här. Och jag har faktiskt redan öppnat den. För att det är... Alltså jag älskar den så himla mycket. Jag har alltid 2, 3, 4 body butter igång i olika dofter, för att jag går igenom dem så himla mycket. Det här är för övrigt den stora storleken, så det här är som 2 stycken body butters. Och de hinner aldrig bli dåliga, för att jag älskar body butters och jag går igenom dem så himla mycket. Älskar den smörja mig, är väldigt väldigt torr. Älskar, älskar, älskar. Jag har en rengöring ifrån Purity. Det här har varit en av mina favoriter också i flera år. Jag har gått igenom flera sådana här när jag sett dem i flera empties tidigare. Jag gjorde slut på den här nu. Jag kommer inte köpa den här ny nu, men det här är en av mina absoluta favoritcleansers of all time. Så det här är en sån här cleanser som jag alltid går tillbaka till om min hud är lite upprörd, om det är någonting som inte känns bra, om jag inte riktigt vet om jag vill testa något, jag vill bara ha någonting som funkar. Då går jag alltid tillbaka till den här. Och det här är alltså från märket Philosophy, som inte vet det, för er som inte vet det. Och den finns på bland annat Kix, jag tror också kanske Olens. Älskar denna cleanser, den är så himlans, himlans, himlans bra. Jag har faktiskt en intimtvätt ifrån märket Sana. Den här har jag fått i present av en vän, för att hon fick med några när hon, det var någonting speciellt. Det var någonting med en pall som hade gått sönder på jobbet eller någonting liknande. Jag använder inte vanligt tvål i min kutsch, utan om jag mot förmodan vill vara lite extra ren där, jag använder bara vatten annars, så använder jag en sån här typ av intimtvål. Den här har jag haft igång i typ ett år. Riktigt, riktigt bra faktiskt. Jag måste fråga Amanda vart hon, alltså vart man kan köpa den. För att jag tycker riktigt, riktigt bra om den, alltså mycket bra. Det är intimhygien och känslig hud, så att du kan då använda den liksom all over om man är väldigt, väldigt känslig. Makeup remover ifrån Nivea, det här är deras waterproof. Den här har jag också pratat om väldigt, väldigt ofta. Jag pratar om den mycket, eller använder den mycket på såna här Instagram tutorials. Det här är en typ av produkt som jag egentligen inte använder för att vattenfasta smink, utan typ om jag ska ta bort glitter och sånt på ögat innan jag gnur runt i hela ansiktet. Riktigt bra grej, vet inte om den var något mycket bättre än mycket andra att jag använder, men jag gillar den. Alltså faktiskt, sen är det ju så att när jag jobbar på en butik som jag gör, man har lite personalrabatt och du vet såna här grejer, då, jag älskar ju Body Shops ansikts, eller vad heter det, ögonremover, och då blir det ju liksom det så billigt för mig, och man har så lätt tillgång, så att jag använder ju typ sånt som jag redan vet att jag tycker om, men den där var nice, jag gillade den. Jag har fyllt på med lite fler såna här. Jag har ju den här lilla, den här ligger alltid kvar i min lilla påse. I år tänkte jag säga, den här månaden har jag använt 2 stycken Reserol såna här ampuller. Älskar dem, det vet ni vid det här laget. Jag har också en vanlig body lotion ifrån The Body Shop. Det här är Shea variationen som är en lotion. Den här tycker också Fredrik om. Det är faktiskt Fredrik som har använt mest av den här, för att jag gillar ju body butterna. Jag brukar tvinga Fredrik att smörja sig också, för den är så himla torr. Fantastisk produkt. Det är verkligen en återfuktande lotion som håller väldigt, väldigt lång tid på huden. Alltså det står 72 timmar. Det är jag beredd på att gå med på faktiskt. Inte lika tjocka som body butterna om man inte vill att det ska vara, vad ska man säga, lika tjockt lika länge. Men riktigt, eller det ser lika fett på huden liksom. Riktigt, riktigt nice, om man inte riktigt gillar det här feta. Torrschampo ifrån Kronan pratar vi inte om någon länge. Det här är min absoluta favorit, jag har tagit slut på en. Jag har snart tagit slut på en till, it's my favorite. Det är det torrschampot som lämnar minst, vad ska man säga, irriterar inte min skap, vad heter det? Ja men ni vet, här nere. Irriterar inte det, torkar inte ut mitt hår, lämnar inga spår efter sig. Jag har svart hår, kan inte använda vilket torrschampo som helst. Väldigt, väldigt bra. Älskar väldigt, väldigt mycket. Host. Åh, oh, det är så mycket grejer den här månaden. Jag har 2 grejer här ifrån Lumines som jag faktiskt la i här idag. Det är Lumines Nordic Sea Glow Boost Essence. Tycker om,
har gjort slut på flera förut. Vet inte om det gör jättemycket för min hud. Min hud tycker om det. Jag får en lyster, men inte mycket mer än så om jag ska vara ärlig. Och sedan är det då den här lille Nordic Sea. Det här är lite som, det här är en toner, lite som Pixies Glow Tonic, ni vet. Väldigt liknande produkt. Helt okej. Föredrar dock Pixies Glow Tonic. Jag tycker att den är mer effektiv. Jag gillar förpackningen bättre, för jag har ju den i pumpversion. Men jag gillar den här, men jag vet inte om jag gillar den så att jag skulle köpa den igen faktiskt. Jag lever ett sånt beauty guru liv. Mitt batteri tog slut för att jag kan tydligen prata om skit länge. Så nu fortsätter vi. Jag har också en produkt ifrån Lush. Det här vet ni också är en av mina absoluta favoritprodukter i hela världen. Och det är Cop O Coffee ansikts- och kroppsmask. Det här är den stora storleken. I love this shit. It's amazing. Det här är en exfolierande mask som, alltså ni kan nog se hur den ser ut för att den är lite svår att skrapa ur liksom. Den är, det är en bas på agavesirap som är lite likt honung i konsistensen, fast veganskt då. Eller vegetariskt i alla fall, jag antar veganskt, jag är lite oklart. Agavesirap då, och sedan är det en massa kaffebön och sånt. Skrubbar huden fantastiskt. Den här älskar jag, jag har den alltid. Det som är negativt är då, eller det är ju positivt, men det är en färsk produkt. Så man kan inte köpa den och ha den hur länge som helst. Men jag brukar ha den flera gånger om året, det är min absoluta favorit exfolierande produkt. Jag vet att inte alla människor rekommenderar en exfolierande produkt med korn i sig, men jag gillar verkligen det. Jag tycker att det är det som gör bäst för min hud. Sen behöver inte alla hålla med mig, men jag gillar verkligen exfolierande produkter med korn i. Och sedan får man vara försiktig bara. Jag har faktiskt en parfym, eller den är mer eller mindre slut för att jag får inte ut det sista utan att den typ så här bara kommer små blö. Så att det här är DKNY's Be Delicious. Om ni såg min parfymkollektion så sa jag då att jag skulle verkligen gå igenom den här. Och det har jag verkligen gjort. Det här har varit en av mina favoritparfymer i många, många år. Jag har en liten till sån här, men det är dags för dem att bara ta slut. Jag kan inte ha hur många parfymer som helst. Jag har lovat mig själv att gå igenom i alla fall en parfym till i år. Det här är verkligen favorit. Det är en väldigt lätt foundation tänkte jag säga, det är en väldigt väldigt lätt parfym med mycket citrus, mycket äpple. Ja, den är väldigt väldigt härlig, väldigt väldigt härlig, inte supersöt men ändå söt. Vad har jag här då? Jag har en Shea body, alltså till kroppen, en shower gel. Shea är en av mina favoritdofter på Body Shop också, så jag har ofta mycket Shea. Nu ska vi se, också en Body Shop produkt, det här är vitamin E hydrating toner, kan inte leva utan, det är min universums bästa toner för bara en enkel återställa pH-balansen, återfukta huden lite grann, förbereda inför nästa steg, älskar denna. Nu när det var 3 för 2 så köpte jag faktiskt 3 stycken, så jag kommer alltid ha såna här hemma för att jag tycker att det är fantastiskt. 3 för 2 är Body Shops bästa erbjudande, tror jag i alla fall, vad jag själv tycker, och då får man ju alltid en produkt gratis och då, då passade jag på att köpa 3 såna här, för de är, ja de är bara så jävla bra, ärligt talat. They are amazing. Vad har jag mer här då? Det är lite kladdigt här i botten. Jag har en Budgie The Apple Cider Scrub. Jag fick ett stort pressutskick ifrån Budgie i våras när det släpptes. Jag fick den här bland annat och jag har pratat en del av de andra produkterna. Det här är min favoritprodukt tillsammans med volymschampot tror jag. Så fan, jag gillar sprayen också, värmeskyddet och det. Men det här är nog en av mina absolut favoritprodukter i alla fall. Det är en skrubb för hårbotten för att verkligen djuprengöra och ta bort beläggningar på håret. Och klapp, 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 hade jag 2 händer så hade jag gett en applåd nu. Fantastisk produkt. Har man, använder man mycket hårprodukter i håret, mousse, torrschampon, hårsprayer och så, kör den här istället för shampoo. En, beroende på ofta du sätter håret, 1 till 2 gånger i månaden. Wow, vilken skillnad det har gjort för min hårbotten och mina, alltså hur ofta jag blir fett i håret. Alltså det har gjort under verkligen, fantastiskt. Jag har ett serum och det är ett av mina absoluta favoriter någonsin. Det här är MPK's Hydra Miracle Serum. Jag har inte gått igenom så mycket hudvård den här månaden för att jag håller på att använda bara Lidls hudvård, som ni snart kommer få se en video på. Hur det har gått när jag använt det mer än en månad. Men det här gjorde jag slut precis innan jag började med det. Och alltså wow. Det här är ett dyrt serum. Just saying. Men det är det serumet som har gett mig mest lyster, fukt och synbar skillnad på väldigt länge. Direkt gillade min hud det här. Det sökt till sig det direkt. Passar bra kombination med många andra produkter.
Känner mig väldigt återfuktad, väldigt plumpad. It's beautiful. Jag gillar den verkligen. Vill man ha ett bra återfuktande, drygt serum, så det här är the way to go alltså. Det är ett helt fantastiskt serum. MPK, bra jobbat. I love it. Vad har vi mer? Vi har en Smashbox Primer Water. Äntligen är den här slut. Inte för att jag inte älskar den, men jag har två stycken till på lager med doft då. Det här är en av de bästa primersprayerna. Den funkar också bra som setting spray. Bara för att liksom dämpa ner puder i ansiktet. Massa grejer. En av Smashbox riktigt, riktigt bra produkter. Älskar märket. Älskar denna. It's really good. Jag har en handtvål. Faktiskt i en av The Body Shops limited edition dofter i våras. Det här är Cactus Blossom. Jag köpte den här på, nu slängde jag iväg pumpen. Jag köpte den här på rean faktiskt, nu när rean var i början av sommaren, när jag precis hade börjat jobba här i Göteborg. Riktigt, riktigt bra. Vi har faktiskt en sån här just nu på badrummet. Body Shop har ju släppt nya handwashes. Åh, jag säger bara det. Gå in på Body Shop och lukta på Tahitian. Och vad heter det nu? Tahitian, skitsamma. Handtvålen. Wow, älskar den. Men jag håller på att gå igenom, eller vi håller på att gå igenom, alla som är i mitt hem, inklusive min festman. Den här, Fredrik gillade verkligen den här med. Jag har den också i duschtvål. Jag tror att jag har den i någon skrubb och så också, tror jag, att jag köpte på ren. Som jag inte har kommit till ändå. Och, ja, men jag gillar den verkligen. Det var en väldigt bra doft. Tråkigt att den tog slut så himla fort bara. Jag har tagit slut på en, jag tror jag har tagit slut på fler faktiskt, foundation. Det här är Dior Forever's gamla då. De har ju släppt den här i en ny vampad variation det här året. Men det här har ju varit en av mina favorit foundations. Det är jättelite kvar i botten, men alltså orkar inte skrapa mer. Och den ser ut som att den är full, men det liksom rinner aldrig ner. Och nu har den skakat runt i den här hela dagen. Men när jag har flyttat på de här. En av mina favoritfoundations, jag testade, jag tog ett prov på den nya Dior Forever, gillade den inte, jättetråkigt för det här har varit en av mina favoriter, så den görs tyvärr inte längre. Jag har en till foundation som jag för mig, yes, just det! Det här är Max Pro Longwear Nourishing Waterproof Foundation. Och den här har varit en dröm i sommar när man svettas mycket, man kanske åker och badar en sväng, whatever. Det här är verkligen en vattenfast foundation. Jag har den här för en NC20, förlåt. Den oxiderar lite, men den är mer eller mindre en perfekt färg för mig. Jag hade kanske kunnat använda NC15 eftersom den oxiderar lite grann. Väldigt, väldigt bra foundation, en av mina favorites. Kommer antagligen köpa någon gång i framtiden. Just nu har jag fruktansvärda mängder foundations, så jag kommer inte köpa någon just nu. Men jag är väldigt, alltså väldigt, väldigt öppen till att köpa den här igen. Det är också det bästa med mina empties-videor, att jag kan gå tillbaka och titta vilka foundations jag har gillat och faktiskt gjort slut på, när jag är lite sugen på att köpa några gamla goingar. Plus att jag sparar ju allt mitt empties-skräp i år till en sån här, ja men empties på hela året. Och då är det kul, och då kan man beställa några av sina absoluta favoritfoundations som man har liksom glömt bort lite under tiden. Jag har en exfolierande produkt från Caudalie. Det här är deras Cream Exfoliating. Det här är deras Deep Cleansing Exfoliator förresten. Cream Deep Cleansing Exfoliator. Jag har inget mer att säga. Det var en okej exfoliator. Inte värt den dyra prislappen. Men det var en bra produkt. Skulle inte köpa igen av den anledningen att det är för mycket pengar för vad det egentligen är, om jag ska vara ärlig. Jag har lite små grejer. Franslim, Duos gröna latexfria. Det var verkligen på tiden att byta ut den här. Ni ser att den ser rätt nasty ut. Älskar, ni vet att det är den jag använder. Jag är lite sugen på att testa någonting nytt snart. Jag såg att Duo hade släppt en ny i samma tillbringare fast med blå text. Jag kommer inte ihåg vad det var. Alltså det var inte samma typ av blå som de gamla. Så jag måste nog ta reda på vad det var, tror jag. Men det kanske jag är lite taggad på att testa. Oj! Nej, nu slängde jag bort korken, men det gör ingenting. Den var inte riktigt påskruvad. Nästa produkt som är slut är faktiskt Too Faced Glitter Glue. Och ärligt talat så trodde jag inte att en sån här produkt kunde ta slut. Men jag var fel. Den här produkten köpte jag första gången jag någonsin var på ett Sephora. Det är... Vad är det för år nu? 2019. Moa fanns. Moa är 5 år. Det är min systerdotter. Bodde min syster i hus? Nej. Du vet, jag har fruktansvärt dåligt minne. Fredrik är mitt minne, men han ligger i sovrummet. Jag tror att det är
när Moa var spädbarn så att man kunde hålla henne i utan att hon skrek på mig, som hon alltid gör nu. Så jag tror att det är 4 eller 5 år sedan, eller någonstans däremellan. Jag tar inte gift på det. Första gången jag var på Sephora, då köpte jag den här. Kat Von D's Shaden Contour, vad fan heter den? Shaden Light Contour Kit. Jag köpte ganska mycket grejer, men jag kommer ihåg det här. Och jag har fruktansvärt dåligt minne. Men den här Shaden Light Contour Kit, Too Faced. Jag var väldigt inne på Too Faced då. Det var väldigt mycket snack om dem på sociala medier då. Någon av paletterna. Jag tror att det antagligen var chokladpaletten. Den har inte jag ens kvar idag. Jag köpte massa fler saker. Jag hade sparat i flera månader så att jag verkligen kunde gå bonkers när vi skulle på Sephora första gången. Det var precis, jag hade precis börjat gilla smink och jag var koko i huvudet. Och nu, i alla fall, så är Too Faced Glitter Glue slut. Det har varit ett fantastiskt glitter glue, men jag har sedan, jag hade lätt köpt om den, om jag inte hade ny. Men jag har Nyx glitter glue som jag fick utav Fredrik i julas, i ett så här kit med typ 8 glitter och ett glitter glue. Superfint förresten. Och det funkar precis lika bra som Too Faced. Jag märker ingen skillnad på applikation, långvarighet, ingenting. Så att jag tycker inte att Too Faced är värt det. Eller det här är då glitter glue. Utan Nyx glitter glue, mycket bra, funkar minst lika bra. Använd det istället. Varför la jag ner min, behövde jag prata så intensivt att jag var tvungen att lägga ner min lilla grej. En sån här liten grej till mina nagelband från Body Shop, ni vet, som jag älskar. Jag har typ en varje månad, nästan i alla fall, i mina empties. Almond Nail and Cuticle Manicure Oil. Amazing, har den överallt. Gud, jag har liksom ingen plats kvar här, det här måste vara min längsta empties någonting. En pepparmintskrubb ifrån The Body Shop. It's amazing. Jag älskar skrubborna, speciellt sockerskrubborna. Det var ju en limited edition doft. En handkräm, jag har inte gått igenom så mycket handkräm. Så det kommer nog massor nästa månad, för jag använder lika mycket handkräm som vanligt. Men jag har liksom typ så här 10 igång. En i varje handväska, en på handfatet, en vid sängen, en vid datorn, en vid här. Så att antingen så tar ingen slut, eller så tar jättemånga slut, så är det alltid. Mango, en av mina favoriter, I like it. Jag har också några av de här, det här är den enda jag har sparat. När jag har testat Lidls smink eller hudvård, de kommer jag prata mer om i den videon där jag då har testat Lidls hudvård ett tag. Det här är en djuprengörande mask. Sedan har jag en lactic acid ifrån The Ordinary som jag faktiskt hällde ut halva för att den hade oxiderat. Den hade inte stått i tillräckligt bra temperatur eller lite för mycket temperaturskillnader, så den hade faktiskt blivit dålig. Min hud gillar lactic acid men föredrar salicylic acid för att exfoliera. Så det är en syra som jag hellre använder trots att jag gillar lactic acid. Och den sista produkten tror jag, ja, är också en exfolierande produkt. Det var också sådär, du vet, när jag väl började ta slut på dem så tog de slut fort för att jag liksom använt för många åt gången och sen så var det typ alla nästan slut. Det här är Smooth Sugar Scrub Caring Scrub ifrån L'Oreal. Helt okej scrub, föredrar cup of coffee, bättre än Caudalie. Så helt okej, jag gillar verkligen doften. Den är också väldigt väldigt, också väldigt väldigt finkornig. Så kanske skulle jag köpa om den, men inte just nu tror jag. Jag kommer alltid ha mycket sånt där grejer hemma. Hoppas att ni gillar den här månadens empties. Det var väldigt, väldigt mycket grejer. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul att titta på. Glöm inte bort att prenumerera innan du går härifrån. Ha en fantastisk dag. Och sen syns vi igen i min nästa video.